Sådana inslag idag. Robert, vad har du exempel... gitarrist någonstans? Robert, kom hit här nu, det är bråttom här nu. Oj, skydda dig på Robert. Var är han någonstans? Han skulle ju varit här redan nu. Alltså det är han. Nej, det är ingen farlig. Jag ska läsa en dikt. Det är en dikt av Nils Ferlin. Ja, jag kommer få hjälp av Ulf här på gitarr. Det är en dikt som heter I folkviseton. Kärleken kommer. Kärleken kommer. Kärleken går. Ingen kan tyda dess lagar. Med dig vill jag följa i vinter och vår och alla mina levnadsdagar. Mitt hjärta är ditt. Ditt hjärta är mitt. Och aldrig jag lämnar det året. Min lycka är din. Din lycka är min. Och gråten är min när du gråter. Kärleken är så förunderligt stark. Kuvas av intet i världen. Rosor slår ut ur den hårdaste mark. Som sol över mörka gärden. Mitt hjärta är ditt. My heart is your heart. Ditt hjärta är mitt. Your heart is my heart. Och aldrig jag lämnar det åter. Min lycka är din. Din lycka är min. Och gråten. Oh yeah. Gråten är min. När du gråter.